Lyssnar ni på en rysk journalist eller en polsk journalist så säger de ofta i radio eller på tv robota. Det betyder arbeta. Och vad jag vet så kommer ordet robot faktiskt från polskan just. Och det betyder arbete, arbeta. Den här kurvan alltså. Välkomna till Stockholm Robot Championship år 2012. Det är andra året som vi har nöjet. Vi har en bana som ska bli kul som heter folkracebanan. Med lite uppdatering i layouten och det ska vara skapat och skrämligt också så det går alldeles där rätt som man hoppas som man nu var vävande. Vad heter det som nu har börjat med att följa en linje? Vad är linjen du gör då? Har du någon slags magnetkraft eller vad är det? Vanlig svart skete. Har roboten ögon under buken så att den ser? De har linjesensorer som UR-sensorer som känner av om det är svart eller vitt. Hur går det då tycker du? Är de luckiga här eller är det många avåkningar? Jag tycker att vi ska prata med domaren där borta, Joakim Larsson, som ska vara
Vi misshandlade Joakim ett antal frågor. Här framme vid scenen ser ni också att det är en mycket allvarlig tävling. Här kan man hitta bucklor i äkta vindplast, lite skyddsmedel i form av handdukar och annat. Så att man kommer gå hem med mycket stolt här som vinnare vacker dag. Kan vi få en liten beskrivning här? Jag har ovetande om att det är en svart eltejp som roboten ska följa. Först man ska höra här, domare. Absolut, nu får jag vänta på Valborg som snart går i mål. Och den kommer snart med de här svåra 90-graderskurvorna som är i nytt moment i linjefall som förra året. Där brukar många hoppa. Och då är det så att den här spårar på svarta tejpen med jävla sensorer. Hur går det till? Ja, den lyser alltså med en IR-låd och sen så känner den av oss reflekterat från underlaget. Och så, som vi kan se så följer den svarta linjen här i ett film genom en flickor. Jag minns att förra året åkte några ur här, speciellt i de här 90-gradersböjerna av IR. Det är ett sånt där ord som bara grabbarna använder här, det betyder infrarött ljus, eller hur? Det ser man inte, det finns. Och då har du tagit en tid här, och nu ska jag vara tyst igen och inte misshandla domarna med fler frågor här. Den här vapnar lite, men lite osäker verkar på vart den ska. Men batterierna är pigga för sin ålder i alla fall. Och nu plockar vi. 6-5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 -
Hämnar den igång? Raksträckan är problemet. Så är det inte riktigt rakt. Nej. Det här är en ny materialteknik. Det är kartongkapsel på den här. Och ultraljudssensorer. Vi kan se de här gröna däcken. Det är typiskt från Bainbots. En däckfirma i Amerika som gör robotdäck. Världsledande på det kan man väl säga. Oj, säg det till när ni ska köra. Vi är hårt. Jag hann inte kastköra här innan. Där passerar vi minuten. Halva banan kvar, så betydligt bättre än Sebastian. Jag minskade, jag ökade det och minskade ner så ökade motlösligheterna lite. Som du ser det är två nummer på den här och det betyder att det beror på att det är en sumorobot också. Den ska tävla i en annan klass dessutom. Det står små sifferlappar på taket på roboten. Nu kommer 90-gradan. Ska vi se om man klarar det? Ja, härligt. En till. Ska man klara vänster också? Ja, snart. Den kanske kommer förbi det. Lite till. Den åker framåt lite grann, tror jag. Ja, banka på planen. Ja, men slå lite på planen. Det får man. Nej. Ah, tyvärr.